Vi har ju tydligen ett ormtema här idag. Och vi har tydligen tagit hit någon som tycker om det här med folkbildning och kan mycket om ormar just. Välkommen in, Filippa Bark. Hej, hej Måns. Hej, hej alla andra. Hej Filippa. Ja, du kanske kan berätta lite om dig själv. Ja, jag går i nian i Malmö. Jag är Sveriges framtid. Och jag är ditt största fan. Och du gillar skottskrutigt? Ja, vad roligt att du la märke till det. Du har verkligen ögon för detaljer. Eller bara ögon. Eller bara ögon för mig. Ja. Kan du berätta lite om ormar? Det är ju därför du har kommit hit. Ja, jag ska dra en grej ur Bibeln. Alltså den gamla boken. Originalbibeln. Inte trendbibeln då, om någon tänkte det. Nej, inte trendbibeln. Nej. Jag ska göra en liten pjäs som handlar om när ormen fick Eva att äta äpplet. Ja. Okej. Okay. Och jag ska spela Eva. Och du har fått rollen som ormen. Stort grattis. Tack. Så. Här är dina repliker. Där är mina repliker, ja. Jag har repliker också. Nu ska det väl bli roligt att få göra en pjäs med ditt största fan. Jättekul. Ja, det ska det. Ja. Okej. Okay. En vanlig dag i paradiset. Eva är ute och går. Eller Eva är ute och catwalkar. Nej men hej. Alltså ormen är mycket mer flörtig. Nej men hej. Ja. Hej hej ormen. Du måste ha många hål i tänderna. Ursäkta? Du är ju så fruktansvärt söt. Men snälla, så cheesy. Du vet hon Marie Serneholt. Ja, alltså Måns Zelmerlöws flickvän. Ja. Är inte hon lite för tråkig för Måns? Jo, det har jag också alltid tyckt. Men vem ska han vara ihop med istället då, tycker du? Jag tycker han ska bjuda ut sitt största fan. Ja, det är logiskt. För att han ska ju vara med den som tycker om honom mest. Jag lovar att jag ska få Måns att bjuda ut henne. Gör det. Lovar det inför alla här. Ja, må all världens olycka drabba mig annars. Okej, okay, du är ganska mycket olika. Ät nu äpplet. Okej okay då, pjäsen slut. Ja du Måns, det var ju roligt att höra vad ormen lovade. Ja. Det var kul. Ja. Du Filippa? Ja. Är det någonting som du vill fråga mig, Måns? Jag undrar, skulle du kunna ta med dig ormen ut så vi kan gå vidare med programmet? Ja, det kan jag göra. Men kom ihåg vad ormen lovade och vad som kommer att hända annars. Tack till Filippa Bark!